1448 eller 1430? Vilket tal ska stå i rutan? Så har vi A. Där har vi svart då. Där har vi 3 meter. Är lika med. Så har vi rutan här. Centimeter ska det vara. Och jag skriver här, så vi har från meter här till centimeter är 2 gånger. Så har vi 10, multiplicerar med 10, multiplicerar med 3. Så har vi 100, multiplicerar med 3 är 300 centimeter. Ska vi ta B. Här har vi 2 centimeter. Sen ruta till millimeter. Så har vi centimeter till millimeter är bara 10. Så har vi 10 multiplicerar med 2. Så har vi 20 millimeter. C. Det har vi där. 5 kilometer. Ruta till meter. Så har vi 5 kilometer från kilometer till meter. Så har vi 3 gånger. Kilo betyder 1000. Så har vi 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 10. Det är 1000. Multiplicerar med 5. Det måste vara 5000 meter. D. D. 7 decimeter. Så har jag ruta. Och millimeter. Man tittar här. Decimeter, millimeter. Här är 2 stycken. Där. Så har jag 10. Blev det rött? 10 multiplicerar med 10. Jag vet inte varför det blev det svart, men det är inte rött. Multiplicerar med 7. 100 multiplicerar med 7. Det måste vara 700 millimeter.